vilken IG svenska? Åh, du är så duktig på smeknamn. Du säger att jag ska lära mig engelska, du måste lära dig svenska. Åh, du är så duktig. Not for you. Åh, du är så duktig. Ja. Ja, jag hoppas att mamma står. Ja, det är hon ett jävla ytterbara. Ja, ja, hon är det. Så hur ser vädret ut i Skåne just nu då? Är det skönt? Åh, Wolfwing! Kan du öppna käften också eller? Ja, detta kan jag göra. Svar ja. Åh, vad duktig du. Har du Skype? Kan du göra det utan att låta som en efterliggning gris? Det är frågan. Oj! Åh, vad du kom på igen. Skål ner. Skål ner. Skål ner. Vad är din kompis? Din andra kompis, han ska skjuta dig. Vem då? Vad är han? Ah, vadå? Han så skyddade dig förut, han din lilla bodyguard. Vad är han? Bodyguard, du menar min lilla bodyguard? Han pratar i mun på dig. Alltså, nu ska vi prata. Ah, du ska det är väl du ju. Han i mun. Ja, jag vet inte vad han hette. Han som pratar samtidigt när du pratar. Du vet vem jag snackar om. Du vet vem. Ja, du. Daria, men Daria. Ja, Daria. Daria, Daria. Jag är inte bög som du. Tyst! Emil! Vad chefen? Hallå? Är det grisen? Kan du lyssna eller? Du skitkul och fiskar hela mig, eller hur? Hej! Du är så skitkul och kan... Jag bara kommer ner. Jag är så typ 5-6 år och är en yngre än dig. Känner mig skitskull. Ja, precis. Kom lilla grisen. Kom! Åh, jag måste efter dig. Jag måste efter dig. Tror du jag går efter en jävla äcklig skålänning? Tror du jag går efter en jävla äcklig skålänning eller? Jag har gått efter ganska fiskar, vet du det? Ja, ganska hore. Bara skåningar vet det så står man faktiskt äppelkaka med ä. Men ni skåningar vet inte detta då ni inte talar svenska. Och du kanske just ett R. R. Äpple, äpple med ä. Äpple ä. E som i el. El. Äpple? Ja, det är duktigt. Nej, lyssna. Jag kan inte säga R, men jag kan skriva R, men jag kan inte säga R. Jag kan säga R, det är så skämmigt. Jag vet inte om det är svenska. Säg R en gång. R. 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 Bosi. Jag säger såsom dig. Pussy. Nej, jag sa R. Vad fan låter som du säger A? R. Du vet, A. R. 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 Fortfarande inte R. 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 Vad är det? Lär dig svenska. Men vad är det? Nej, du säger R. R. Ja, men jag sa ju som du säger. Nej, du säger R. Låt som du säger R. Nej, ja, men det är det här. Jag frågar hur du sa så jag kan säga. Snacka om efterbliven skånejävel. Ja, men säg R då. R. R. Fattar du med röven då? Så, nu sa jag. R. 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 Kurva. Kurva. Jubben på mig. Bitchko. Oj, oj, oj. Men är det? Jag tror du måste plugga lite svenska för att komma långt. Åh, oh, jag har nog högre utbildning. Alltså, vad jobbar du med då? Det ska du ju bli blank. Jag brukar ha 5000 ut i månaden. Så jag kan köpa din familj och knulla honom. Alltså, du måste lära dig säga R fortfarande. Ja, jag måste träna. Seriöst? Ja, jag är jättekuff! Det heter du måste... Det heter, jag har sagt vad jag beror, kom och larma då! Jag har sagt vad jag beror, kom! Kom då! Alltså, lyssna! Lyssna på det heter... Nej, du inte lyssna ens, jag har sagt... Jag måste träna! In... Ja? Det jag måste träna! Får lära lite mer svenska, tycker jag. Ja. Kan du svenska lagen?
Ja, det kan jag. Tydligen inte. Ha? Tydligen inte. Tydligen inte, för då vet du väl. Tydligen inte. Jag kan den. Kom igen, säg det. Du måste lära dig, det är... Fitta! Äpple stavas mig. Eller... Kepper... Äppelkaka. Äppel med ä, ä, ä. Äppelkaka, inte äppelkaka. Faktiskt äpple. Men ja, alla kan ju inte uttala ordentligt då, så som du har bevisat, skåning. Äpplekaka, så stavar man äpplekaka. Jag säger det två ord också, jävla nolla. Du, vänta, skåning, kan ni se, vänta, kan ni se äppelkaka en gång? Du smato. Nej. Säg äppelkaka. Säger du det? Jo. Ja, ah, jag sa ju fucking äppelkaka, hörde med rötterna. Åh, din mamma måste vara stolt. Ja, hon är stolt i alla fall. Ja, jag hoppas det, för du är så tuffig som en från er. Mine är till. Ja, Glenn, jag är klar. Ja, Glenn, du är så tuff. Du kan gå på en smakbord. Ja, jag är jättetuff. Åh, jag är skåning. Åh, jag är ändå tuffare. Nej, jag är inte tuff för att jag är skåning. Du, och tillbaka till Danmark, kom tillbaka igen när ja, du kan. Ja, jag sa det, Skulle säga någonting. Du kör bilen till Biro. Du kör bilen till Danmark för dig själv. Ja, kom igen, bli irriterad. Följ med mig, nej. Flytta till Danmark, tankar. Ja, säg samma sak. Då är jag om. Varför flytta? Nej, men... Vad ska jag göra i Danmark? Jag fattar inte. Alltså det räcker. Kom igen. Kan du säga nysa? Något som körs på Rovo. Något med R kan du inte säga. Vad är zaraje? Mam pistolet och strzelam. Ja nie wiem do czego nic. To nie jest do strzelania. Nie. To jest zasadzie. Ja, äppelkakan. Men du måste lägga in det där, annars blir det äppelkakan. Jag fattar det. Kom hem. Äppelkaka, inte äppelkaka. Vad fan är äppelkaka? Sånt och knut. Äppelkaka. Ja, du sa det ju. Ja,
jag tycker då om att vi inte håller på med de här munhuggen mot varandra, utan att vi istället kan vara så som man kallar vänner, ni förstår. Vi är vänner med skålänningar. Nej, förlåt det. Skålänningar. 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 Alltså, skålänningar. Ägna ord. Ägna ord. Nej, jag mjutar. Alltså, förläng inte ordet. Kan du sluta förlänga ordet? Det är fel ordet. Ja, jag mjutar. Lyssna, sluta förlänga. Alltså, seriöst. Hon måste prata i mun. Så. Alltså, det är typ make me love mellan er. Kan han läka tuff istället? Nej, jag är fortfarande tuff i verkligheten. Angel of Heaven, vad fan är det för namn? Ah, nu nicker du så vad fan är det? Ett namn. Oh, ja! Amstaff-munigrisen. Typ munigrisens Amstaff, alltså seriöst. Klagar jag inte. Och då har jag en jävla kaka också. Amstaff på en gris. Alltså vad är det för jävla namn? Vänta, minigrisen och Anestam måste betyda att du är tjock och fet och att du är en jävla gris. Så det måste betyda att du inte kan äta honom någonting. Mamma, alltså. Det är så perfekt, grisen och äpplet. Ja, ah, det är bra att börja med Lennie, griset och äpplet. Fan vad bra. Ja, ah, men det passar ju perfekt, grisen och äpplet. Eller ska vi ta ett grisäpple? Han är världens bäst. Anestaff och grisäpplet. Anestaff och med sitt grisäpple. Han kunde ju svenska grisäpple. Ja, men jag kan fortfarande säga R. Ni kan inte skriva, ni skriver med äpple. Alltså det ska vara Ä. Inte ens ni kan svenska eller något. Alltså med Ä skriver man, inte med E. Nej, jag tror inte så. Man hör det på vissa. Så, jag kan bättre svenska ändå, men vi kommer från en annan ställe. Så är det väl där som suger med munhugget. Ja, jag kan bättre svenska ner. Jag kan bättre svenska ner ändå, men jag kommer från en annan ställe. Nej, exakt. Det är bara för jag har rätt om jag finner. Kolla, ni är svenska. Måste ni muta. Haha, fy fan vad lojt, seriöst, vilka skålänningar. Så hur ser vädret ut här nere i Skåne? Jag är ganska nyfiken på det. Ja men vänta, jag är från Danmark, jag kan inte försöka en skålen. Det regnar grisar. Det är fan inte fint. Och det är horre. Åh, horre landa, horre sätter sig. Rosengård, ta dörren. Hej, jag bor på Rosengård. Har du träffat han laserturken eller något så? Min bror inte är turk eller något. Nej, han kör igen. Men han är från Skåne. Just det är din granne va? Jag har köpt den. Ja, men det är han bror, tror jag, eller något. För han är ju från Skåne. Nej, så är det. Från Skåne. Jävla blottebor. Jävla blottebor, ja. Det som blattes där, då är det Skåne. Kolla Malmös och Helsingborgs. Hur många blattar har de? Ser du som är det Skåneplats eller? Kom. Och så Goa gubbar! Va? En sunny pata är två. Okej. Stå på dig. Är det efter lilla? Sätt alla upp. Hallå!